Sveriges mest kända bankrånare Clark Olofsson har i första delen av sina memoarer fokuserat på Norrmalmstorgsdramat 1973 samt sina många kvinnoaffärer. Men nu kommer andra delen av hans memoarer ut och där berättar han för första gången om hur hans kumpan Gunnar Nogren sköt ihjäl tvåbarnspappan och polisen Ragnar Sandahl med en k-pist 1966. Olofsson och Nogren som var i 20-årsåldern gjorde inbrott i en sportbutik när de togs på bar gärning av Ragnar Sandahl och hans kollega. I boken beskriver Clark Olofsson hur poliserna tog upp jakten på dem trots att Gunnar Nogren hotat med en k-pist. Han beskriver vidare hur skott hördes och hur polismannen föll ihop på marken. Gunnar Nogren dömdes för mordet till lagens strängaste straff, 12 års fängelse. Polismordet skulle komma att orsaka en av de största polisjakterna någonsin och göra Clark Olofsson känd som en livsfarlig bankrånare istället för en ung tjuv.